Nämen, det verkar inte bättre än att du, ja, just du har upptäckt ett nytt sällskapsspel. Kanske ditt nya favoritspel och det heter Oopsy! Oopsy är ett jätteenkelt spel där alla spelare har fem tärningar var och det gäller att vara den som först får de här fem tärningarna att visa samma sak. Fem ettor, fem tvåor, fem treor, fem fyror, fem femmor eller fem sexor. Det kanske har hört talas om Jatsu. Man öppnar lådan på det här viset och så tar man ut tärningar och kort på det här viset. Det finns även regler såklart, och man kan läsa i princip allt det här som jag säger just nu. Du får fem tärningar, du får fem tärningar, jag får fem tärningar och du får fem tärningar. Så alla har alltså fem tärningar var, men alla har också kort. På handen och får välja då strategiskt vilket av de här två korten som de ska spela ut för att ta sig närmare vinsten, att få fem lika. Och vad gör de här korten då? Hur kan de hjälpa oss? Eller själva oss kanske Ja, de kan göra en massa olika saker. Det kan vara kort som hjälper dig jättemycket, eller kanske bara lite grann Eller det finns kort som saboterar för de andra. Jag får ändra vilken tärning jag vill på hela bordet. Oj då. Alla skickar en tärning till höger. Jaha, det var just det. Välj en annan spelare som måste slå om alla sina år. Alla och blir en fyra. De kan göra så att två måste byta alla sina tärningar med varandra. Då kan man ju ta den och kanske den, till exempel, så blir det lite tokigt. Åh, varför håller du på? Varför gör ni alltid mot mig hela tiden? Kanske någon säger. Och alla vet varför. Ja, det är för den där incidenten. Oops. Alla andra slår om alla sina tärningar. Spelar ut det och jag sitter kvar med mina tärningar som är så bra. Och de andra får slå om alla sina tärningar. Allt kan hända när man spelar Oopsy. Det enda vi vet är att den som först får fem likadana tärningar, den vinner. Det kan vara jag, det kan vara vem som helst, vi vet inte. En person som i slutändan står som ensam vinnare av Oopsy och har fem likadana tärningar. Och Glöm nu inte bort att det finns fler spel. Vi har ju Dubbeltrubbel och från och med nu Gå in på davidsspel.se och läs mer om alla de här fantastiska spelen.